Vi är i Gråbröda klostret i Jönköping. Här har vi Franciscus, här har vi ett litet Jesusbarn. Franciscus älskade julen. Egendomligt nog så talar han aldrig om påsken. Men han lever den, han blir ju stigmatiserad. Men påsken, men julen alltså, talar han om. Han älskade julen och ville att det skulle vara ett överflöd i julen. Till och med väggarna skulle kletas in med kött. Ett ganska så äckligt uttryck. Men så uttryckte han sig. Han ville att det skulle vara över, att vi skulle verkligen fira att Gud blir en av oss, denna Guds ödmjukhet. Det var det som förvånade Franciscus hela livet. Jag tror att det var en av inspirationskällorna just till det här med mindre bröderna, för att det heter ju vi franciskaner egentligen. Det mindre brödernas orden, och det har ingenting med längden att göra. Utan just med detta att bli liten som Gud blev liten. Detta ödmjuka barnet. Julen är ett stort firande för oss franciskaner. Det är ett sätt att möta människor just i det här livet som det är. Vi franciskaner tänker särskilt på de som är i nöd och behov under julen. Många av oss bröder i världen hjälper utsatta människor, men det finns många som är utsatta på olika sätt. Fattigdomen som Moder Teresa av Calcutta, den saliga Moder Teresa som under jubelåret nu 2016 ska bli helgonförklarad. Hon var en gång i London och man tyckte det var lite onödigt att hon kom dit. Sa några, varför är du inte kvar och hjälper människor i Indien? Ungefär så där sa de, inte riktigt så. De var ju glada att få se Moder Teresa naturligtvis. Men de sa det, att här har du ju inte den fattigdomen och det eländet och behovet som finns i Indien. Moder Teresa, hon skakade på huvudet och sa, ni har en värre fattigdom. Ni har värre fattigdom här i Europa, i västvärlden. Det är den inre fattigdomen. Ni har en fattigdom som betyder att ljuset inte är tänt inom er. Att Kristi ljus som har kommit genom hans heliga födelse inte har blivit tänt. Vi ska gå till krubban. Vi har en krubba på vår innergård. Vi ska besöka den. Krubban är viktig för oss. Franciscus sägs vara den som har börjat att bygga krubbor i Greccio, Italien, 1223. Alltså året innan han blev stigmatiserad. Det är kallt, men vi ska gå ut. Vi måste se den. Det var kallt när de kom. Vi ska se om heliga familjen säger någonting, om de har varit budskap till oss. Se här, här är vår lilla krubba i Jönköping. Och här väntar plats. Det är två får där nu, men där ska de vise männen komma, eller heliga tre konungar som vi talar om. Det är vår krubba. Tycker ni att de säger någonting? Det finns ett budskap från krubban som är evigt. Därför är krubban så viktig för oss i kristna familjen. Det är symbolen för Kristi födelseshögtid framför alla andra. Vad säger den heliga familjen? Först och främst är budskapet, kom ihåg att varje mänsklig existens är värdefull. Varje människas liv har Gud velat. Han ville ha var och en av oss. Han önskade var och en av oss. Han ville att du och jag skulle födas. Att varje mänskligt liv är värdefullt. Och att vi är skapade till Guds avbild. Inte det att vi liknar honom fysiskt, men vi har fått ett evigt liv genom vår skapelse. Vi är inte eviga som Gud på ett annat sätt. Men i och med att vi blev skapade så har vi blivit evighetsvarelser. Och det beror alltså inte på vilka omständigheter, om vi föds rika, fattiga eller sådär mitt emellan. Och krubban
påminner om detta. Även om du inte är välkommen, till synes inte välkommen av mänskligheten, för det fanns ju inget härberge för dem. Detta var ju budskapet som vi läser i evangeliet. Josef och Maria hittade inget härberge och hon skulle föda världens frälsare. Så även om du inte känner dig välkommen i världen, Gud har velat leva samma erfarenhet. Han har velat ta på sig den här erfarenheten, att inte vara välkommen helt enkelt. Av samhället, av världen, av de som verkligen behövde honom. Och sedan talar det här stallet om just att vara nöjd med livet. Klagade Josef och Maria. Jag tror om vi lyssnar riktigt från stallet så säger de, vad har du att klaga på? Jag tror att det är Josef och Maria säger till oss. Vad har du att klaga på egentligen? Klagar du på att du inte hittar den rätta ostsorten i affären? Finns inte den mjölken du brukar köpa? Du får inte ihop det till att köpa onödiga prylar till exempel. Är det någonting att klaga över? Detta säger Josef och Maria till oss. Var lycklig över att Gud har längtat efter dig, att han ville att du skulle leva, att du ska leva med honom i evigheten. Detta är ett klart och tydligt budskap från krubban. Stjärnan lyser alltid över dig. Och det är kyrkan som förkunnar Kristi evangelium. Detta är stjärnan. Trons stjärna som lyser klart, även om vi ibland tycker den är så liten, den är svag, men den lyser där hela tiden. Betlehems stjärna att visa dig vägen. Den visade vägen för de tre vise männen, eller heliga tre konungar som vi kallar dem i den katolska traditionen. De kom långt ifrån, men de sökte ljuset. Och för alla människor som söker ljuset, ledning i livet, så är den här stjärnan klar och visar kyrkan som är vårt hem, som blir vårt hem, om det inte har varit det från början, från det vi var små. Genom dopet, genom upptagningen, så blir det vårt hem. Och då har vi denna gemenskap, den heliga familjens gemenskap. Vi är i gemenskap med Josef, Maria och världens frälsare. Man kan stanna länge inför krubban och fundera, meditera just över detta. Hur är mitt liv? Är jag glad över min existens, över andra människors existens? Har jag kärleken till nästan, att jag förstår att de är lika älskade av Gud? Och han ville ha dem, sin existens, precis som han ville ha mig. Ingen skillnad. Ibland så tycker vi kanske att vi är omgivna av djur, mer eller mindre. De här är lite skabbiga, om ni ser noga här. De har varit med i många, många år, de här två. Oxen och åsnan. Ja, så är det. Så var vår Herre också. Han var också tillsammans med djur. De man tyckte var kanske inte så passande sällskap för honom. Men han valde, han säger själv, jag har kommit för dem, för syndarna, inte för de rättfärdiga. Det får oss att tänka på det. Han omger sig av hela skapelsen. Han utesluter ingen och inget. Krubban säger oss så många saker. Låt oss gå in och se i kyrkan vad han verkligen är. Men först ska vi ta en liten avstickare och se vad som håller på här. För det är nyårsafton verkligen. Kom. Ja, vi kommer inte in där. Kom, vi går. Uppslaget evangelieboken. Det är Johannesprologen, alltså inledningen till Johannes evangeliet. Och där står det, läs i begynnelsen, fanns ordet fanns hos Gud, ordet var Gud. Och vi läser ju också i trosbekännelsen och ordet blev kött och tog sin boning ibland oss. Ordet, det är lätt att säga uttalade ord, men som inte får en konkret form, som inte betyder någonting. Gud gör inte så. Han uttalar inte bara vackra ord. Han blir en av oss. Detta är den stora hemligheten i den kristna tron. Han vill dela
vår verklighet. Vi lever hela tiden i den här gemenskapen. Ingen av oss kan tänka på Gud och säga, vad vet du egentligen vad det är att vara människa? Han vet. Han vet vad det är att vara människa. Han föddes på ett fattigt sätt, mycket enkelt sätt, dramatiskt sätt skulle jag vilja säga. En galning ville döda honom. En galning ville ta hans liv för han var rädd att han utgjorde ett hot. Det här barnet utgjorde ett hot. Han levde som flykting med sina föräldrar. Han levde ett tyst och stilla liv i Nasaret. Inte med buller och bång. Det mesta av Jesu tid på jorden, cirka 30 år, av hans 33 år, levde han som helt anonym skulle jag kunna säga. För att ta del i vårt liv som vi ofta, de flesta av oss, lever ett anonymt, kanske till synes intetsägande liv. Han ville dela den verkligheten. Inte leva som en popstjärna eller en stor primadonna eller någonting sådant. Absolut inte. Jesus ville dela det där normala livet, det enklaste livet, och försörja sig tillsammans med sin familj. Och de 3 åren som var den offentliga, som vi kallar för den offentliga verksamheten, den tillbringade att göra gott. Inte ett själviskt liv, att söka sitt, utan att göra gott. Att uppväcka döda, bota de sjuka, ge hopp, mätta de hungriga. Och han fortsätter med detta. Han gör det i sin kyrka idag. Han har verkligen gjort det han lovade. Jag är med er alla dagar till tidens slut. Inte genom bara bilder och statyer. Han ger det genom att vara livets bröd. I våra katolska kyrkor har vi privilegiet att ha Jesus, den levande Jesus, samma Jesus som finns i himmelen uppstånden, i tabernaklet. Jesus han säger, jag är livets bröd. Vi har förberett för mässan. Det här vanliga intetsägande brödet, det blir förvandlat genom den rättmätigt vigde prästens ord. Detta är min kropp, detta är mitt blod. I mässan i eukaristin. Detta är den högsta formen av bön. Men det är han som utför handlingen. Han använder sig av prästen. Han lånar prästen. För det är han vid altaret som är själva offerprästen. Han är altaret. När den katolske prästen kommer in och börjar mässan så kysser han altaret. Han hälsar Kristus som nu ska utföra offret, försoningsoffret, genom prästen. Genom prästens ord och handlingar. Och han är också offergåvan. Det är han som borttar världens synder. När prästen lyfter för församlingen det konsekrerade brödet som är då Kristi kropp. Och sen ser Guds lam som borttager världens synder. Han har varit detta offerlam hela sitt liv. Det är vår uppgift att bli julfirare. Att verkligen fira Kristi födelse. Genom att leva hans liv. Genom att försöka efterfölja honom. Inte bara att det blir en charad eller vackra formler. För det kan det lätt bli. Tron kan lätt förvandlas bara till vackra fraser. Och så är det lite sånt där mysigt i det hela. Det är vackert, det är uppbyggligt. Men det blir ingenting mer. Att leva Kristi födelse, det är att försöka leva hans liv. Att leva i det offer han levde sig. För vår frälsnings skull. Detta är nyckelordet. Han kom för att leva för oss. Så att verkligen ge en julklapp. För det kommer ju egentligen av detta.
Guds gåvan som är Jesus Kristus till mänskligheten. Det är därför vi ger varandra små presenter i Kristi födelses högtid. Att vara en gåva för varandra. Att vara den självutgivande kärleken på många sätt. Med våra talenter, vår sätt att vara, vår tid, vår energi, våra tillgångar. Pro nobis. För oss. Må Jesu Kristi födelse som vi firar egentligen varje gång på altaret. När vi firar hans lidande, död och uppståndelse, men det är också hans födelse. Många mystiker talar om att i hostian så ser de Jesus barnet. Låt oss födas på nytt varje gång vi närmar oss detta eukaristiska under. Det är verkligen ett under. Då brödet och vinet förvandlas till Kristi kropp och blod. Att det också förvandlar oss. Man brukar ju säga att vad det man äter, det blir man. Vi som tar emot honom andligen och till och med fysiskt, låt oss bli en gåva för varandra. Då firar vi verkligen Kristi födelses högtid. Denna fantastiska högtid på ett levande sätt, på ett verkligt sätt. Gud välsigne er. Ja, det är fortfarande nyårsafton och vi gick och sökte här i oratoriet. Vi trodde att er grupp hade startat, men nu ska ni visst starta. Pater Arkadius har kommit till oss från Schweiz och här har jag Rosan och hon är ansvarig för den här gruppen. Och vad kallar ni den här gruppen? Neokatkamala vandringen. Och vad sysslar ni med? Ni går väldigt mycket, eller? Nej, precis. Ha? Vi vandrar mot himmelen. Ni vandrar mot himmelen. Det är en bra grupp. Det är verkligen bra. Ja, jag trodde ni var sån här promenadgrupp. Nej, inte så. Det är seriösare än så. Men kan du förklara något enkelt för oss? Det är så att vi firar ordets liturgi på tisdagar just nu. Det är Bibeln, alltså Guds ord, som vi specificerar oss i och fördjupar oss i Guds ord. Och på lördagar så har vi mässa tillsammans med kommuniteten. Och vi har också steg i vandringen som är av att vi liksom fördjupar vår tro och går in verkligen i ordet och i Bibeln och Jesu liv. Och vi får ta emot Kristus i nattvarden som är att vi vandrar tillsammans i en kommunitet, i gemenskap, i enkelhet, kärlek och barmhärtighet mot Kristus som en liten familj kan man säga. Hur kom du in i detta? Det var genom en personlig kris. Jag är döpt och konfirmerad som många är. Men det var så av att jag levde inte kristet. Alltså jag levde helt utanför kyrkan. Och det var bara så över en natt. Så jag sa till min mamma, jag vill faktiskt gå till kyrkan. Hon ville också ta mig innan. Men då ville inte jag. Jag var inte öppen. Och för i den här krisen på något sätt så gick jag och började gå till kyrkan. Var arbetslös. Jag gick på mässa dagligen. Och hela mitt liv förändrades. Och jag bara grät på alla mässor. Och jag kommer ihåg speciellt magnifikat, Marias. För det kände jag att jag kunde relatera till att jag var så liten fattig själ som törstade efter Kristus. Men hur kom du just i kontakt med den här gruppen? Nej, neokatonala vandring. Det var så att just då när jag började gå på mässan vardagligt och när jag var arbetslös så lånade jag också en bibel som jag började läsa. Och då var det katekeser och jag tänkte att jag ska se vad det här är. Du stod annons alltså ja, på precis. Jag visste inte. Ingen sa till mig. Jag visste inget. Jag kände ingen som var i vandringen. Jag tänkte, okej, jag ska se vad det här är. Och alltså, när jag var där och lyssnade på katekisterna och allt som var från gamla och nya testamentet så kände jag, jag hör hemma här. Jag hör hemma i kyrkan. Och jag vill se vad Gud har, vad han vill göra med mig. Vad han vill med mig. Alltså, vad är meningen med mitt liv? För att det är Jesus som har skapat mig. Men jag förstod inte det då, utan det var senare. När jag kom in i kommuniteten, när vi började, så såg jag att hela mitt liv var liksom förändrat, för Gud bara kunde förändra mig, inte jag själv. Men vad var det för något speciellt i just den här förkunnelsen som drog dig så att säga? Det var att de var konkreta. Jag är nog den som har varit väldigt vilsen. Du tycker inte att vi andra är konkreta? jo, det är ni. Det var just det av att jag gillade det, att de var nog väldigt rakt på sak. För att jag har varit väldigt vilsen i mitt liv som min ungdom. Och det är nog att jag vill ha någonting konkret. Och jag kände bara att katekisterna var liksom alltså konkreta med det gamla och det nya och det här med att omvända er och tro på evangeliet och förhärda inte era hjärtan och liksom, vi vet inte vad som händer imorgon.
Alltså ta vara på den tiden nu, lev i nuet med Kristus nu. Du vet inte vad som ska hända sen. Av att liksom få den här relationen nu, inte vänta om 3 år eller när jag blir pensionär, då ska jag gå till kyrkan, då ska jag omvända mig. Men jag vet inte vad som händer då. Jag vet inte vad, alltså, om jag lever då heller. Och det specificerar mig på en text i Bibeln där det står att den som byggde lador och massa hus och säger att nu ska jag vila och ta det lugnt i mitt liv. Och så säger Jesus, din dåre, i natt ska ditt liv tas ifrån dig. Och jag kan specificera mig där av att jag känner av att man vet inte vad som ska hända. Att här och nu för Kristus. Det var, du sa, kateketer som kom. Var kommer de ifrån? De är familjemissionärer. Våra är från Italien båda två. Och de bor i Trelleborg och Göteborg. Ja. Våra. Men vi... blivit utsända för att förkunna evangeliet. Men vi har faktiskt fått en familj till som är missionärer här. Precis. Nu gömmer de sig här. De har tre... Anna och Michael. Anna. Benvenuti qua. Stiamo parlando dei missionari in Svezia. Venite. Pastor Marcin, säg att de kan säga någonting på polska. Någon hälsning till nyårsfirare och till... hon har förklarat lite varför hon är med i vandringen. Ja. Det är qualcosa in polacco. Czy jest droga? Droga jest formacją ludzi ochrzczonych w kościele. Jest jakby odkrywaniem na nowo chrztu świętego i prowadzi do odnowienia chrztu. Powoli, krok po kroku wspólnota podąża właśnie do tego odnowienia Ziemi Świętej. I na drodze są różne powołania, między innymi rodziny misji. Na misji też rodziny Adventes, misja Adventes. To jest kilka rodzin z dziećmi posyłanych do miejsca, gdzie nie ma żadnej rzeczywistości kościelnej. I takie przepowiadanie na placach, głoszenie Chrystusa na placach. Są też powołania sióstr na misję, sióstr, które posługują w seminariach albo właśnie pomagają rodzinom. Są też seminaria Redemptoris Mater. Na całym świecie przeszło 100 już jest otwartych i tam są posyłani chłopacy z różnych stron świata do różnych seminariów. Są gotowi iść gdziekolwiek. I potem służą w diecezji, wyświęceni przez biskupa diecezjalnego i też posługują na drodze w różnych zakątkach świata, jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli biskup wyrazi na to zgodę. Są to seminaria misyjne, tak pokrótce. No i nie wiem, jakie było pytanie dokładnie. Czy my mieliśmy mówić o nas, czy generalnie o wspólnotach? Podfrågade Josef. Ja vill bara säga, det här är ett exempel på att lita på Jesus i evangeliet. De är en av de många familjer. Quante famiglie siete nel cammino che siete andati come missionari in altri paesi? Lo sai più? Ogni anno più o meno 100 famiglie. 100 famiglie. Ogni anno. Han säger att varje år är det cirka 100 familjer, alltså make med fru och barn som ger sig iväg till den destination som då de uppmanas att åka till för att vara där och vittna om evangeliet. Och lite helt ekonomiskt, de lämnar arbete, sina vänner, alltihopa, bara åker iväg och förlitar sig på Guds försyn. Jag tycker det är helt fantastiskt och de har verkligen inspirerat mig. Och nu ska de göra i ordning för eukaristin här. Så jag tackar för idag. Tack så mycket, Rosa, att vi fick hälsa på er. Tack så mycket.